Hej, god kväll, god evening och hela middevitten. Och välkomna till Badrock. En härlig sommarkväll igen, eller hur? Är det sommar? Är det sommar? Vad är det? Absolut. Hej ni också som sitter hemma i vintermörkret, mitt i smällkalla och lyssnar på det här. Tänk på oss, vi tänker på er lite. Hur som helst, här går vi bara vidare och bastun hålls igång. Här kommer nämligen Malla Mats Ronander! Badrock för mig, det är kamratskap och musik, opretentiöst. She's in the mood, no need to break it. I got a chance, I ought to take her. She danced, we can make her. Find my own cleaner, let's shake her. Go, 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 little queenie. Go, go, go. Go, go, go,
entrén. I ball med lilla fortet. Det är snabbt. Byte särskilt en massiv. Vi måste få polishjälp hem. Så vi kommer iväg så fort som möjligt. Så ta bumsan och be att de kan möta oss så nära de kan vid grinden. Och tala om vart vi ska. Och att vi får deras hjälp så långt vi behöver. Tjena. Jo, det är bra. Du var ett fantastiskt. Vi ska bara gå ut med gästen. Ja, det är bra. Men att Carina, jag vet inte om det finns några nycklar hem till mig. Det är bra. Men Carina är ju Borgholm. Ja. Så att om man kan ringa till hotellet, be att hon ringer till vår mobil. För att hon har ingen telefon hemma hos sig. Så hon går ju upp till hotellet att någon kan meddela henne att hon måste ringa våra mobil. Se ifall det är någon som har nycklar i Stockholm. För att komma in i lägenheten och hämta reservdelar. Okej, vi förklarar när hon ringer. Hon ringer hit. Ja, hon ringer till din mobil. Kan du ringa till hotellet? Nej, ta den här. Fixa Björns pass och springa över.